absolut vanligaste frågorna jag får när det gäller vinterträning. Fick den faktiskt senast igår i restaurangen. Det är just det här. Vart tar bollen vägen? Och varför ska man slå in i ett nät? Jag kan ju komma ut på våren och den bara går åt alla möjliga håll. Vad har vi, vad säger du där, Niklas? Det är en väldigt berättigad fråga. Mm. Du slår in i ett nät. Nätet sitter i de flesta hallar någonstans 2-5 meter fram. Så ser de flesta hallar ut i Sverige. Syftet först och främst är att du håller igång din befintliga rörelse. Så istället för att ställa in klubborna i 5-6 månader så håller du igång det du redan kan. Det tycker jag är prio 1, att man förstår den. Ja. Nummer 2, så är det inte så att vi ska inte bygga om din sving. Det är inte det vi handlar om, utan vi förfinar de små delarna som just du behöver för att utveckla din golf. Sen har vi ju tekniska hjälpmedel idag. Vi har ju video, ja. Lättillgängligt. Alla har ju sin mobiltelefon idag, du kan jobba med video. Lita på att tränaren vet vad de gör. Det är ungefär som att du går till läkaren. Man måste lita på att läkaren vet vad de gör. Vi kommer ju inte ändra på något för att det ska bli sämre. Tvärtom, det vi ändrar på är att vi ska bli bättre. Sen får jag säga att Trackman har ju hjälpt oss jättemycket de sista åren. Alltså en bollflyktsradar, en monitor som gör att vi kan slå bollar inomhus. Vi får live feedback. Så vi ser exakt vad bollen har tagit vägen. Och det är ju faktiskt ett redskap som vi har mest nytta av. För vi kan ju se att de förändringarna vi gör tillsammans med eleven, oavsett om det är svingspår eller bollträff eller slaglängd, då får vi ju svart på vitt. Så det tycker jag verkligen att det ska man inte vara rädd för, utan se det mer att det här är en jättemöjlighet att komma bra förberedd alltså till säsongen. Oh ja. Var inte rädd för att anmäla dig till vinterträningen. Jag lovar, det kommer göra dig väldigt gott.